Listen, sister, listen to that voice within. Listen, sister, come on in. Surrender to the river of unfolding that runs beneath your belly and heart. Surrender to the river of unfolding, for now's the time to start. Kan du säga hej? Okej. Kan du säga hej? Hej! Hej! Kan du gå och leka? Leka? Ja, kan du leka? Okej, vill du ha den? Varsågod. Välkomna till Freya's Fiber. Normalt sett är det här en stickpodcast av mig, Sigrid, tillsammans med min dotter Freya. Normalt så pratar vi på engelska, men idag pratar vi på svenska för vi ska introducera ett samarbete med garnaffaren.se. Vi ska ha en gemensam knitalong, eller sticka tillsammans som vi kanske säger på svenska, med mitt mönster scrunchie-receptet. Det här är mer ett recept än ett mönster, för att du kan variera det så mycket själv. Det här är min favorit scrunchie. Den är en mohair scrunchie som ni kanske ser. Vi kanske ska tacka 90-talet att vi får tillbaka trenden med scrunchies och 80-talet att vi får tillbaka trenden med mohair. Knitalongen kommer pågå till den 31 oktober. Då kommer vi att utse en vinnare av den här knitalongen. Vi kommer låta er tävla om ett pris. Om man kommer från Sverige så är priset garnaffaren.se, alltså om man bor i Sverige. Och för våra utländska stickare så kan de vinna ett presentkort på Ravelry. Så att mönstret kommer finnas på garnaffaren.se's blogg. Och där kan ni följa mönstret. Och jag kommer liksom instagramma lite om det här under tiden. Behöver ni hjälp med mönstret så kontakta mig på Instagram, där jag heter också Freya's Fiber. Precis, det var nog det jag ville säga om det. Jag hoppas att ni ska delta och sticka det här tillsammans. Det är ett jättebra restgarnsprojekt. Och välj gärna ett garn som passar din hårtyp. För mig som har väldigt tunt och rakt och glatt hår så passar en lite rivigare mohair jättebra. Men har man till exempel kanske väldigt, väldigt tunt, krulligt hår så kanske man vill ha någonting med mera silke som är mer vårdande för håret eller sådär. Så välj ett garn som passar ditt hår eller personen som du vill ge den till. Och ja, men jag hoppas se er på Instagram, sticka dessa. För att vara med och delta så använd hashtaggen stickad scrunchie eller knitted scrunchie. Så, ja. Hej! Hi and welcome to Freya's Fiber. This is a really short video just to announce our new knit along together with garnaffaren.se. We are knitting together a scrunchie. It is by my scrunchie recipe, a pattern that I made a couple of months ago, and I've had them test knitted by followers on Instagram and kids at my school, so I think it is safe to say that this is an easy project. It is really good for leftover yarns, and yeah. The knit along will run until the 31st of October, and then we will collect a winner. If the winner lives in Sweden, they will get a gift card at garnaffaren.se. It's a Swedish yarn shop. But if you don't live in Sweden and get picked as a winner, I will give you a gift card on Ravelry. So to join this knit along, just post pictures while you're doing it and use the hashtag that you can see here. So yeah. I really advise you to pick a yarn that suits your hair type.
These go really fast, so I'm sure you can make more than one and try out what works best for your hair. I chose some actually a bit rustic mohair, if you know what I mean. It has a little bite to it. That works with my really fine hair. And if you have really curly hair, tiny curls, maybe you need some thing with silk in it, a yarn with silk in it that's more nourishing for the hair, or at least doesn't suck the oils out of it. And yeah, try what will work best for your hair and what you think is fun and what kind of leftover yarns you have. I hope you will join this knit along, and yeah, I'll see you on Instagram, and there you can also ask your questions if there is something about the pattern that you don't understand. And if you want the pattern, you can always message me on Instagram and I'll send it to you. Okay, thank you. Bye.